klockan är 5. Vi ska till Polen, spela golf. Där väntar vi avfarten sista innan Öresundsbron ligger där. Och femma, så det blir bara ett längre transportslag. Memorial. Modrilas, Polen. Vi hittar hatten i alla fall. Jajamensan, den är redo. Ett litet försprång så att ni ska ha en chans. Tre upp va? Tre upp. Mot de där idioterna. Och Polen är vi också. Fan. Jävla hål! Va? Tvåhundratre, lite lätt ögri nästan va? Ja. Vad har du för klubba? Fyra. Ta Finns det Polen? Hallå!